Här har vi Heads Superjoy. Det är toppmodellen i Heads damsegment. Det är en skida med väldigt mycket sväng på. Det är ganska kort radie. Man får en kvick skida som är rolig att åka på. Den här skidan är uppbyggd med en träkärna och det nya materialet grafen. Som är ett extremt lätt och tunt men ändå väldigt starkt material. Head är ensam om att använda i skidindustrin för tillfället. Den här skidan kommer med en Head Joy 11-bindning som sitter på en räls så att man får en fin böj på skidan utan att bindningen påverkar. Den här skidan passar en duktig tjej som vill ha en kvick och rolig skida att åka i pisten med mycket sväng.